När jag började jobba som barista så var jag så heldig att begynne ett sted hvor hela gruppa som jobbet där, alla baristan som var där var väldigt stolta av stedet sitt. De var väldigt upptatt av att de skulle vara en av världens bästa kaffebarer. Och den ambitionen och den seriositeten i det de gjorde tände ett land i mig. Nordmenn dricker näst mest kaffe i hela världen, kun slått av Finland. Och Norge är ett föregångsland inom kaffetrender och baristakunst. Det som är spännande med att vara en del av baristamiljön i Norge idag är att man är i en bransch i rivande utveckling som hela tiden går vidare. Kaffebönnen är i utgångspunktet grön, men brännes så att den blir brun och möjlig att kvärna. Kaffe är en färskvara och akkurat som bröd smakar den bäst ju färskare den är. Kunsten är att få bevara smaken. Detta är en kaffebönne. Och i den kaffebönnen så är 70% icke löslig vatten. Av de sista 30% så är det bara cirka 20% som smakar gott och vår uppgift är att få ut akkurat de 20. Detta kallar vi extraktion, som är en process hvor varmt vatten trekker ut smak av kaffe. Så för att få en jämn extraktion så passar jag på att vannet blir havner samman med kaffen i lika omgångar och att all kaffen extraheras jämnt. Först av allt så tar jag på cirka dubbelt så mycket vatten som kaffe och låter det trekke för sig själv. Det som sker nu är att gassen som är i kaffen trekker ut och blir ersattet av vatten som brygger kaffen. Så häller jag igen och då ska jag hälla en ganska rask helling. Det är det vi kallar primärhällingen. Då häller jag upp till halvparten av så mycket vatten jag ska brygga med totalt. Så. Där är kaffen klar. Och då återstår det bara att smaka och se om resultatet är riktigt. När man ska smaka om en kaffe är riktigt extrahert, som är din viktigaste jobb som barista, så är det först och främst eftersmaken vi brukar som verktyg. En riktigt extrahert kaffe vill smaka sött i eftersmaken. Den letteste måten å smake ettersmak på, er å først svelge, og så smatte. Og det du kjenner da, det er et riktig bilde av ettersmaken. Dette var heldigvis søtt, så da er det perfekt. Som en vin så lukter og smaker kaffe fra ulike land forskjellig. Kenyansk kaffe er ofte syrlig og fruktig, indisk kaffe fyldig og krydret, mens verdens beste kaffe, kaffens champagne, kommer fra Panama, med en unik floral honningsødme. När du jobbar i kaffebar så möter du folk i vardagen. Det ska förmedla smak då, förmedla kunskap på en ydmyk måte. Det är något av det som är mest spännande och mest utmanande med service i den branschen. Espresso är en fantastisk drick men också utgångspunkten för nästan alla andra drycker i kaffebaren. Ordet betyder upprinnelig kun för dig och det ska ske raskt. Det vill säga att i löpet av 30 sekunder så ska jag brygga en helt egen kopp som bara är till dig. Och för att få till det så brygger vi espresso med en kaffemaskin som opererar under tryck. Denna kan bli både en cappuccino, cortado och kaffelatte. Det det avhänger av är hur mycket stimmet mjölk jag tillsätter och hur mycket skum jag har lagt i den stimmade mjölken. När mjölken är 65 grader är den färdig stimmet. Mjölken ska ha en krämig konsistens utan synliga bubblor. Utifrån espresso så har vi nu lagt tre mjölkedrycker, hvor forskjellen är mängd mjölk och mängd skum. Vi har en cortado som är cirka 50-50 espresso mjölk och med bara ett tynt skumlag på toppen. I förhåll till volym så är det cirka lika mycket skum i en cortado som i den mycket större kaffelatte, hvor mjölkmängden är cirka 5-1. I en cappuccino är mjölkmängden cirka 3-1. Och här vill du ha omtrent en centimeter skum på toppen av koppen. Det som är väldigt gøy med kaffebransjen är att den är i stadig utveckling och kunna vara en del av den utvecklingen. Att med en gång man kommer in och har ett nätverk och blir en del av baristamiljön som inte kostar någonting, det kan vara en jobb vid sidan av studien, det kan vara något du tar i dig för du är stamgäst på en kaffebar, för det är så många människor som är intresserade av att dela den kunskapen de har. Så vill du lära mycket
av bare å være der. Og ettersom du blir mer og mer opptatt av det, kanskje du ønsker å jobbe med det, og straks du innenfor profesjonelt, så kan du begynne å reise rundt og møte likesinnende, og utvikle konsepter, og utvikle kaffebaren du jobber i, og utvikle deg selv som barista.